Det är säkert så kul med det här, det är att vi kan liksom ta lite och lite. Och så är innebanan som du lagar för i helgen blir aldrig bra. Nej. För att det alltid, ja, där har vi gjort sån och där har vi gjort sån, men vi blir aldrig helt färdiga.